kommer sitta här med min korta, korta, håriga man. Det är så jag ser framför mig i mitt liv, att jag kommer hitta en jätterolig man. Men han är så kort, så kort, så kort. Och han är så hårig. Hur kom nya team Bibs till? Och det är ganska kul. Emily är ju... Amanda och Vanessa är ju kvar. Vi är ju liksom the original team Bibs. Eller nej, det är faktiskt en annan Emily. Men hon jobbar med Maja Nilsson Lindelöf. Men Amanda har alltid varit med. Men Emily, alltså Fiola är ju Lukas syster. De är väldigt lika och alltså för mig är liksom att ha, att känna mig trygg med dem jag jobbar med typ viktigare än att man ska ha haft massa erfarenhet eller utbildning och sånt där som inte jag men så Emily kändes klockren för att hon och Lukas är båda så här väldigt strukturerade och kan den här branschen och fattar saker och känner mig och allt så där. Och sen av alla vi intervjuade så kändes ju Felicia här också helt jävla klockren, alltså från start. Och min magkänsla är den jag följer alltid. Plus att Theo var med när han prövade då. Och han blev ju lite kär i dig. Och Felicia var den enda han satt och antecknade vad du sa. Ja, men söt sen. Vad sa du? Söt sen. Alltså jävla söt. Och sen kände jag och Vanessa båda två bara så här, okej, hon är perfekt till content. För det var så avslappnat och chill. Mm. Och jag kände direkt under det, den intervjun. Mm. Att typ Felicia var den enda jag ville så här, berätta hur allting funkar till. För att jag kände typ att så här, för händer det nödvändigt att höra de andra kommer typ inte bli av. Och sen sjukt nog så kände ju Felicia och Emily varandra. Ja, det är så sjukt. Sen innan, och du känner ju massa av. Ja, alltså, det är jättemycket gemensamma vänner. Och nu känns det som att vi har känt varandra hur många år som helst. Ja, det är sjukt. Det är helt sjukt. Det är min mor. Mamma, du måste se. Är inte det här sjukaste du har sett? Titta! Feeling touch up right now. Och då tänker jag, why not answer another question? All time fave sminkprodukt. Ja, alltså jag kan ju faktiskt inte leva en dag utan våra BB-stick. Jag har 30W och 50W. Jag kan lägga in en bild här hur det ser ut på mig. Men, ja, Space Intense mascaran. Oj, förstörde jag hennes... Nej, det var fascinerande. Ja, men det ska jag faktiskt säga, för många säger att vi pratar om det, att de här kan släppa. Och vi, det är för att den är ju en hybrid av kräm och puder. Exakt. Pressed powder and cream powder. Och då vätskan liksom efter en lång tid avdunsar. Och då blir den mindre. Sådär. Vi ska jobba på det. Bara som är det tre produkter. Ja, då är det BB-stick. Ja. Då är det Space Intense. Och just nu Bryce läpppennan. Visst? Håller med. Och då är nästa fråga, vilken produkt från Kaja, det här blir reklam för Kaja då. Vilken produkt från Kaja är du mest nöjd med? Alltså jag tycker att vår dewy spray är någonting otroligt. Men jag, alltså det är så mycket produkter som inte har lanserats än. Men av det vi har lanserat då, så, alltså våra bronzers och våra blushes, alltså den här liksom serien ihop med våra highlighters är jag mest. Och babysticksen. Då tar vi det. Och babysticksen. För de tycker vi tydligen verkligen om. Hej. Hej. Otroligt. Alltså, ja. Kan inte leva. Nej. Utan. Jag måste också säga faktiskt vårat soothing serum. För att jag har ju peroral dermatit som ni vet. Och när jag tar det. Nu skrämmer du mig när du bara står så där. Men kan du bara göra klart den här grejen? Ja men säg. Nej men jag gör det när du. Vill du inte vara med i video? Nej. Eller vad är det? Nej men jag måste ha det vinklade i tuvala grejer. Aha, men gör det. Ja men du är klar. Okej, okay, jag ska bara säga att det lugnar ner min hud på ett helt otroligt sätt. Alltså det soothing serumet. Det är alltså det är som att det får alla frågar mig så här, gud vad är det du gör med din hud? Och massa saker såklart. Men din hy just nu är faktiskt helt otroligt. Ja men visst. Och jag, ja men det är också. Mm. Men jag tar vårat all skin serum och vårat soothing serum. Och de två ihop är som att det bara är perfect for my skin. Och sen håller jag faktiskt på att testa nya hudvårdsprodukter nu som släpps om 2 år. Så verkar vara bra. En till fråga. Mm. Och den lyder, vårt bästa sminktips. Vänta, ditt bästa sminktips. Som, alltså skittråkigt att höra med det att preppa huden. Ja. Och jag har en annan. Mm. Och det är, som jag sagt 1000 gånger, vilket handlag man har. Många är så hårda och de använder liksom fel borstar. Och att många så här använder för mycket produkt också. Så det blir väldigt kakigt fort också. Använd mindre. Ja, vi brukar säga mindre borstar, mindre produkt i etapper, olika etapper, i flera lager. Lager. Det blir 3D. Ja. Sant. Nu ska jag på med den här lilla jackan. Men det är underskattade tips. 100%. Alltså det är så många som bara så här, tror att man så här pumpar ut så här, 5, alltså pumpar foundation när det behövs typ en halv.
Ni har ju. Hur många hål har du? Jag har 3, men det är bara en som funkar. Okej. Alltså, säg en bättre rider. Säg det. Mig. Och den här, kommer du ihåg från förra året? Förra året? Nej, från i våras. Jag har ju ett helt paket hemma nu. Alltså den här är sinnessjuk. Det är så tydligt att jag ska ha mens, det är helt sjukt. Nej men det är så tydligt att jag ska ha mens. Alltså. Wow. Nu fucking snackar vi, nu passar jag in. Åh, jag vill vara med Bridgerton. Snälla, och så lite livvatten så. Det är det vi får vara. Exakt. Och nu ska vi liksom ut på sjön. What a life, what a life. Ska vi filma slottet från där? Är helt sinnes. Grejen är att nu ska liksom tanken vara att jag är på väg till The Met Gala. De åker ju såna här båtar, ni kommer fatta när jag visar er filmbåtarna. Alltså jag sa det, alltså Komosjön glittrar. På ett helt sinnessjukt. Alltså slottet, palatset, privata egendom. Det är helt sjukt. Alla höger. Really a proud Italian. Alltså Italien är världens vackraste land. Vad tråkigt om vi blir överkörda nu. Going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing back. Dör, alltså. My dream fucking boat. Wow. Empty handed. You like the fast life. You like to drive and get down dirty. Act like the bad guy. You want some love, be back when you feel like calling a midnight. You got the best of me. Got me losing sleep. I've been hopeful, baby. I was hoping maybe that you cross my path. I've been thinking lately. Going off to different places, different planets. Watch your own. Bitches, I'm back. Felicia sa precis, här har du den om du vill säga någonting. Så låt oss säga någonting. Tycker ni dagarna varit? Oj, det var bättre. Nej. Nej, alltså vi har njutit. Nu ska vi byta frisyr och smink tror jag, eller? Ja, vi ska ha lite stenar. Nej men alltså det här är en grej på min bucket list. Att åka en sån här, jag vet inte ens vad båten heter. Riva. En riva på i Komosjön. Det borde du verkligen du veta. Ja det borde jag verkligen veta. Men jag är så pinsam italienare. Jag sa precis adios där nere. Och det är liksom, det är inte okej. Okay. Nej. Adios. Alla killar man någonsin är taggade på, deras snopp bara. Men ska vi ta en till fråga eller? Ja men vi gör det. En fråga är vad mina 3 bästa egenskaper är. Hur ska man få igång den här jävla? Och det är lite stelt att säga själv. Så jag tänker, jag ställer den här. Och så får jag skulle också behöva, för nu behöver jag. Men, och så vill ingen säga någonting. Vet ni vad, vi tar det sen. Vi måste låta de här haggorna få. De har en kvart på sig att göra om en hel look. To turn me into Beyoncé. Sen kan ju du göra det. Jag känner att vi snabbt får. Men jag kan inte göra något. Point of view. And I don't really break to decisions for shift decisions. With or without the sofa. So give me, your all. I'll take it, Hur mår du? Det är nu man dippar lite. Sen kommer vi tillbaka. Today was a dream. Dream. Nu dör kameran. Men nu ska vi äta vinda här. In this beautiful castle. Så
Förlåt. Den nattar ungen. Och jag tänker att jag svarar på alla fler frågor imorgon. Det var verkligen, herregud. Det var ett fantastiskt hus. Hej, och hans familj. You wait and see if it's worth your while. So give me your all. I'll take it to my soul. I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking your sphere. You're falling in and you touch me. I swear you will do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Men någon shoot, då är det allt möjligt. Kolla vad fint. Oj. Så gott. By the way, om ni undrar vad jag gjorde i morse så att jag godkände dagens värld. Det gör jag med. Nu var det länge sedan vi svarade på en fråga, känner jag. Den här lilla Q&A. Vloggen. Så innan vi går in och gör sista vändan innan Bibban däckar. Nej, men jag kan hålla. Okay. Slipper du. Tre saker du inte kan leva utan denna höst. Låt mig komma på. Kaffe. Alltså ni vet att kaffe gillar vi alla. Det är väldigt många som tycker om kaffe. Men jag tycker att det är så kul med de människorna. Det här är en pik till dig, Alice. Hello. Som gör kaffe till sin personliga grej. Alla gillar kaffe. Alla dricker kaffe. Så nu tar jag den också. Kaffe kan jag inte leva utan. Speciellt en cappuccino. Kom, säg. Hej. Nu är sista bilden. Ja. Nu jävlar. Sista bilden på slottet. Och sen är det dags för lite vin. Uff. Skulle jag säga. Ja, det är en hal först du. Felicia kan inte leva utan heller. För att hon gör mitt content. Ni vet. Hon är det bästa som hänt med singel liv. Nu kör vi. En till sak vi inte kan leva utan. Nya string. Ska jag till mitt rum? Nej, vi kör här. Använder du den trosor? Nej, jag använder inte bara trosor. Nej, men gud, jag måste komma på något annat. Paulina tar dig upp där. Yes. Vi tar den första bilden på balkongen. Oh, thank you. Nej, men jag säger det, nya underkläder. It's my fucking thing. Så där har ni tre saker. Jag kommer säkert komma på mycket bättre. Men jag kan inte komma på. Ska jag ner? Ja! Bra hörlurar. Med andra ord också, bra högtalare. Ska jag fota här? Wow. Hon har lösår i för första gången. Jag kan inte heller leva utan att få mitt hår tvättat. Alltså, eller få mitt hår fönat blir det. Jag kan inte heller leva utan laser. Cause it's the best thing ever. Serum. Oj. Detox-shampoo kan jag inte leva utan. Oj. Wow. Ett bra jävla torrschampo. The balance between problem solving and the universe working itself out. Då ska vi flyga om en timme. Yep. Och jag ska på jobb imorgon. Ska du jobba imorgon? Ja. Men vänta, vad ska du göra med? Nej, men det är en produktion.